Uppgift 9 så ska vi har en flagga här som är 100 på kortsidan, 160 på långsidan, centimeter. Och så vill hon göra en liten bordflagga med kortsidan 8, den här rita här, den där ska vara 8. Och hur lång ska Anna göra flaggan för att den ska vara likformig? Det vill säga den där som vi ska räkna ut. Likformighet alltså. Kortsidorna 100 delat till 8 är lika med. Och här får vi ju ha miniräknare. Kanske jag borde kunna i huvudet, men 100 delat till 8, 12,5. Betyder alltså att den här lilla sidorna på den lilla ska vara 12,5 gånger kortare än den där. Så det är samma sak där. Så x, det får vi fram genom att ta 160 delat i 12,5 eftersom den ska vara kortare. 160 delat i 12,5. Så 12,8. Och centimeter.